Jag står här med vår ordens provinsminister, Pater Jan, ekonomen det betyder nej. Maciejowski. För mig som svensk är det svårt med polska namn. Han råder över Sankt Maximilians gråbröda provins, eller konventualfranciskanernas provins. Och han är här i Jönköping nu i juni för kanonisk visitation. Provinsvisitation av vårt kloster. Och jag vill passa på att fråga honom lite. När han reser runt i nästan hela världen för de kloster överallt i världen. I Ecuador, Kenya, Lituania, Germania, Tyskland, Pisa, Italia, Pisa, Italia, Kazakhstan, Kazakhstan. Poi Stati Uniti, Canada, USA, Canada, många platser. Vår orden grundades 1209 och det har förändrats mycket, det är många sekler och det är många utmaningar. Vi pratar italienska med varandra, det är ingen av oss för italienare, men det är ett slags gemensamt språk i orden. I nostra ordine nato nel 1209. Le sfide sono grandi, non nella storia, ma ogni secolo ha la sua sfida, in ogni tempo ha la sua sfida. Cosa è la grande sfida per i frati di oggi, secondo lei? Per me, mi sembra che la più grande sfida per il nostro ordine in questi tempi è stare con la gente, più vicino, come San Francesco, come i primi frati, che stava insieme con la gente, che gli danno esempio, non soltanto povertà, ma la vita secondo Vangelo. Oggi il mondo ha bisogno di nuovo, di Cristo, del Vangelo. Säger att den stora utmaningen idag är ungefär som för Franciscus tid, det är att vara med Guds folk, att vara med människor. Folk har behov av Kristus och det är på något sätt inte bara plocka ut någonting som fattigdom, till exempel fattigdom, utan det är verkligen att kunna tömma sig själv för att kunna vara med människor, riktigt vara med människor. Grande sfida anche per il nostro ordine è quello che ha detto San Giovanni Paolo II quando è venuto a pregare davanti alla tomba di San Francesco. Lui ha chiesto: Francesco, il mondo di oggi ha bisogno di te, perché ha bisogno di Cristo. E poi, nell'incontro con i nostri frati, ha detto: il mondo ha bisogno di noi, perché ha bisogno di Francesco, ha bisogno di Cristo. Den helige Johannes Paulus II, han besökte Franciscus grav några gånger och där bad han just om detta, eller talade om detta, att Franciscus väl har behov av dig. Och till bröderna sen vände han sig och sa att världen har behov av er, för de har behov av Franciscus. De vill se Franciscus och de vill se Kristus, de vill möta Kristus. Och detta är den stora utmaningen för vår orden idag, säger Patrian. Poi, ecco un'altra grande sfida, è la testimonianza della vita comunitaria. La testimonianza di vita comune. Den stora utmaningen också för oss idag, det är ju detta med det gemensamma livet, kommunitetslivet. Perché il mondo di oggi ha perso la comunione. Sono tanti conflitti. Santo Padre Francesco qualche giorno fa ha detto: la terza guerra mondiale è già cominciata, ma nei piccoli passi. Sono i conflitti, sono tante nemicizie delle famiglie, la nazione. Il mondo ha bisogno della testimonianza di comunità. Säger att idag så är det så mycket fragmentariskt, människor har så mycket konflikter, inte bara inom sig själv men också med varandra naturligtvis. Och den helige fadern Franciscus, han sa att tredje världskriget har redan börjat.
Och det är den här separationen människor emellan, alla de konflikter som finns i familjerna och i olika grupper, i församlingar till exempel. E poi c'è anche una grande sfida per il mondo di oggi e per noi la testimonianza di gioia, di vera gioia cristiana. Ma den stora utmaningen också idag, förutom detta att ge gemenskap och visa att det är möjligt att ha gemenskap, det är detta med glädjen, säger han. Den sanna glädjen som kommer inifrån. Det är en stor utmaning för oss alla att kunna vittna om denna kristna glädje. För la vera gioia è il frutto della presenza del Signore. För den sanna glädjen, det är en frukt av Guds närvaro. I Francesca anni, per tutti i secoli, hanno questa esperienza di gioia, di vera gioia francescana. I alla tider så har franciscanerna kännetecknat sig med just genom den här glädjen. La gioia anche nella sofferenza. Glädjen även i lidandet. Perché ho la conoscenza che anche nella sofferenza insieme con me soffre Cristo. För det är kunskapen om, man får glädje genom kunskapen om att i mitt lidande, där lider Kristus med mig. Noi non siamo soli. Vi är inte ensamma. È sempre con noi Cristo. Kristus är alltid med oss. Che ci porta, che ci aiuta, che ci dà sempre coraggio. Han bär oss, han stöder oss, han ger oss mod. E questo è il fondo della gioia cristiana. Och det är det som är källan till den kristna glädjen. Stare con Cristo. Vara med Kristus. E avere questo pensamento sempre nel cuore che sono con Cristo. Vara medveten om, tänka just på detta, jag är med Kristus. Mi sembra che queste sono sfide che stanno davanti a noi, davanti al nostro ordine. Det är dessa som är utmaningarna idag, som vi gör en faccio un riassunto. Vara med människor, stare con la gente, evangeliets vittnesbörd, att leva ett evangeliskt liv. Detta med brödraskapet, gemenskapen, kommunionen och sedan då glädjen. Så det är quattro sfide, quattro pilastri, si potrebbe dire. Sì, sì. Fyra pelare är detta som är utmaningen för oss bröder än idag. Och jag tror att San Francesco è attuale per tutti, per tutti i tempi, tutti i tempi. Io vedo che sono stato ad Assisi. Io sono appunto in Assisi, vedo che Francesco, non so che Francesco se ne do. Anche queste sfide stanno davanti al convento di Jönköping. Även i Jönköping säger att den här utmaningen finns, och det är sant. Qual è augurio fare a noi frati in Svezia? Perché noi non viviamo in Polonia, un paese cattolico, che auguri da noi? Vad önskar han oss? Vad är det han vill säga till oss, vi som bor i Sverige, som inte är ett katolskt land? Vi auguro tanta forza, forza dello spirito. Styrka i anden, han önskar oss att vi blir styrka i anden. Vi auguro tanto entusiasmo cristiano. Kristen entusiasm. Poi vi auguro che siete come Cristo. Att vi blir som Kristus. E questo auguro. Ancora grande sfide. Väldigt stora utmaningar. Grazie. Grazie.